Ja, nu är det dags att binda den här stora, fina gäddflugan vi fiskade med idag. Och det är en väldigt, väldigt enkel fluga på ett sätt. Det är bara ett enda material som ska användas på den här. Det är flash. Men flash i ganska stora mängder och klippt i olika, ja, lite olika längder och taperat så det får fin rörelse i vattnet. Vi ska köra två olika färger på flash. Det här lite gul och rött färger ska jag ha som kropp. Och jag ska ha den här bruna flashen som ryck. Förutom flashen använder jag självklart en krok. En ganska stor krok, 5-0. Med ett bra stort krokgap som det här. Och ganska styv och stel. Så den klarar av de här stora fina gäddarna. Sen ska jag ha ett magic hat som ska ge lite volym på den här flashflugan. Och jag ska ha en rasselkula. En stor rasselkula. Och jag ska ha sån här svartfärgad, ja, svartfärgad guldskalle om man kan säga så. Eller i alla fall svartfärgad skalle. Det är lite med det här med rasselkula faktiskt. Det är lite skillnad på sådana rasselkula. Den rasselkula jag använder här är den största som finns med bara en kula inuti. Jag har gjort två olika färdiga här så man liksom kan höra skillnaden. Det här är med den stora rasselkulan. Och det låter väldigt, väldigt mycket. Här har jag en lite mindre modell med två kulor inuti, men det låter helt annorlunda. Och det är nästan ingen ljud. Så jag rekommenderar om man ska vinna en sån här fluga, då ska man ta de största rasselkulor man kan få. För de kommer ändå vara täckt av all den här flashen. Man kommer inte se att den sitter under här när man fiskar den. Och det jag ska börja med här, det är först ska jag ta den här svarta guldskallen och trä på krogen. Sån. Och då har jag den här lite platta sidan framåt mot krokögat. Sen tar vi magic hatet på samma sätt. Trä på det. Var lite försiktig med krokspitsen här. Så man inte blir krokt själv. Och det ska vi ha fram till svarta. Sån. Sen tar jag min bindtråd här och börjar att linda precis bakom skallen där. Det jag ska ha här, jag ska komma ihåg nu att jag ska ha flash på ungefär 1 cm här. Så mellan kanten av magic hatet och fram till skallen där ska vara ungefär 1 cm. Jag är inte helt säker på om det räcker så tar heller lite för mycket än för lite. Så är det bara att linda tillbaks över det här magic hat så det blir låst. Så där. Jag lägger någon extra varv här bakom skallen så den bara sitter där. Så den inte lossnar under själva fisket. Ja, nu sitter den där ungefär i alla fall. Och sen avslutar jag här. Bara med två vanliga halvslag här. Det behövs inget mer. Vi kommer ända och binda in flera gånger här. Sen viker jag det här magic hatet framåt på det här sättet. Så jag får utrymme här på krokskaftet. Och sen binder vi in här med bindtråden här. Ungefär, vad ska jag säga, en 6-7 mm bakom om magic haten här. Linda någon varm bindtråd. Som ett underlag kan man säga för den här rasselkulan. Rasselkulan får sitta här. Den är ganska stor och tjock så man får liksom linda någon gånger innan jag släpper den. Så den liksom sitter där. Så. Den måste vara utrymme bakåt här också så vi får, för där ska vi binda in flashen. Så. Stora halvslag här. Och igen. Kanske en mer så är vi säker på att den sitter. Så där. Nu ska jag blanda lite epoxy och täcka bentorden här med epoxyn. Så den här kommer att bli sittande här även under, ja, under fiske och den. Så den klarar av mycket stryk och sånt. Tar vi en liten lapp här
Og så tar vi en vanlig tvåkomponents epoxy. Det spiller ingen roll hvilken sorts epoxy ni anvender her. Det er mest bare for... Det skal bare täcka det bindtråden og inget mer. Skal vi se. Og det er ikke så mye du behøver heller, så det blir bare en liten klikk her. Så der. Tar vi en tandpeter da. Og blander. Og sen täcker vi bindtråden her. Det behövs inte vara ett tjockt lager, det ska bara vara ett ja, tunt lager så det är så inte jättens tänder får tag i bindtråden. Jag drar det ungefär ja, 4 minuter till det här blir helt stelt och hårt. Det som jag rekommenderar här är att man gör klar kanske ja, 4-5 stycken sådana. Och så när den liksom har hunnit torka ordentligt efter ett dygn ungefär. Då börjar man binda. Börjar man binda direkt efter att det här har stelnat så är det fortfarande lite klattigt. Och flashen vill fastna i epoxyn. Sen viker vi det här magic headet bakåt. Och nu har epoxyn hunnit torka så nu kan vi börja med själva flugbindningen. Där börjar jag här längst bak på kroken. Jag lindrar några varv här. Se. Nu vill jag ha den här flugan så stor som möjligt. Och jag vill gärna ha den här ska bli total kanske 20-25 cm lång. Så för att få den längden, där måste jag ha ett bunt med flash. Relativt tjockt i alla fall. Så. Binda in här. Sen får man placera bindtråden här mellan tummen och pekfingret och dra neråt så flashen kommer att ligga precis på ovansidan av kroken och inte på antingen den här sidan eller den här sidan. Så kan man lite någon extra varv så det bara sitter där. Så nu var tanken ju att vi ville ha en tvåfärgad flashfluga. En guldfärgad eller gul- och rödfärgad kropp och en brun ryck. Och där får jag ta en litet bund av det här bruna. Placera bundet på ovansidan. In med bindtråden mellan tummen och pekfingret. Ta bindtråden mot mig själv och dra. Sen sitter det precis på ovansidan här som jag vill ha det. Så får vi bara linda det var bakåt så det inte blir någonstans man liksom kan se bindtråden från första bundet. Nu har vi liksom gjort klart längden på flugan så det här det blir total längden kan man säga ungefär 25 cm. Och innan jag gör min dubbingöklar och lägger in de här stora bundarna med flash, då får vi lacka lite. Jag kommer att lacka många gånger här när jag gör det här för liksom att flugan ska få maximal hållbarhet. Gör jag en stor dubbingöklar, eller trådöklar är faktiskt mer att säga för vi ska inte använda en dubbing här. Då gör jag så här. Och då blir det ett litet problem här när jag gör det här. Det är att det blir en liten öppning här mellan nedersta tråden och översta tråden. Och om jag inte stänger det här lilla hålet här, då vill min flashbunda glida ut. Så jag får ta min trådhållare och köra runt dem två gånger här. Sen är det här hålet stängt. Placerar vi den här dubbingsnurran. Så här. Så nu ska jag förbereda flashen som jag ska ha in i den här stora dubbingöglan. Eller trådöglan. Och där ska jag ha, på den här bakre halven på flugan, där ska jag ha 4 bunder. Och det ska vara i 4 olika längder så jag får en tapering på den här stora flugan. Och då tar jag första bundet. Och det ska vara hela längden kan man säga. Så långt det nu går. Och det placerar jag här. Närmast mig själv. Så det var första. Tar vi andra. Klipp av. Och det här ska jag dela. Så jag har ungefär 1/3 och 2/3. Tar vi här. Klipper. Placerar det kortaste bundet längst upp. Och det längsta längst ner. Och så ska jag ha det
siste bundet. Det skal ikke være like tjokt, for det skal være dupler. Så det får vi ta lite mindre. Så her. Og det plasserer vi her. Se, nå har vi faktisk redan selve taperingen på flugan. Altså lengst, kortere, lite kortere og kortest. Jeg skal plassere de her dubbing, eller hva heter det, flashbundene i dubbingøglen. Så skal de inn i, det her, i denne rekkefølgen her, så begynner vi med det lengste først. Man plasserer lillefingret i dubbingøglen, og så tar man tummen og pekefingret her til å åpne og stenge denne øglen. Sen tar jeg første bundet her, det var den flashbundet som var lengst. Legger vi inn i dubbingøglen her. Plasserer den precis på midten, så det blir balans, så det ikke ramler ut så lett. Og så får vi lämna den der. Og nu kommer det som jeg har sett mange ganger når andre skal binde denne flugan. Det er når man så skal ta neste bundet. Så det er veldig lett å glemme man skal holde i her. Så man får liksom fokusere på det her også når man tar neste bund. Sånn. Og da får vi gjøre så her. Jeg har fortfarande stengt her med tummen og pekefingeren og øppet her med lillefingeren. Plasserer vi inn bundet. Holder i her med høyre hands tumme og pekefingre. Stenger nu øglen med den der handen. Flytter ned handen der, så den sitter der. Sånn. Samme prinsipp igjen. Inn i dubbingøglen her. Øpner venstre hand. Flytter ned. Stenger igjen. Plasserer inn bundet. Det ramler ut litt flash her, men det spiller ingen roll. Det er jo mye flash, det går. Og så tar vi siste bundet, og det er det korteste. Samme prinsipp igjen. Inn i øglen. Stenge. Flytte. Det er veldig viktig at man har denne øglen i horisontal, så det ikke liksom glider på noen sett. Og så spinner jeg dubbingøglen. Så her. Upp med dubbingsnurren i horisontal. Og sen kan man slippe her. Den skal ha lite mer den her, ser jeg. Sånn. Nu er det jo så her at der sitter sånne her små øgler her inne. Det vil jeg ikke ha. De skal bort. For her kan hjertens tenner festne og liksom forstøre flugan. Så der får vi liksom forsøke å ta bort dem. Da kan man antingen anvende sin dubbingnål, men man kan også bare anvende pekefingret. Ja, nå er vi klare for å linde det her store flashhackel. Innan jeg skal linde det her, vil jeg gjerne lakke litt igjen. For liksom å få litt bedre holdbarhet. For det her tar tid, det er en tidskrevende fluga. Even om man er van, så tar det i alle fall en halv time å gjøre en sånn her fluga. Så man får liksom gjøre så mye som mulig for den klarer av så mye stryk som mulig. Sen tar jeg det her flashbundet, eller flashhackled, oppåt. Og viker alle flashfiber bakåt. For gjerne klemmer litt så det liksom blir vikt på noe sett. Og sen er det bare å linde fremåt i tette varv, så tett som mulig. I lugn og ro. Og så kanskje for hver 2-3 varv lakker litt igjen. Sen er vi nesten klar her. Det tar en liten stund å gjøre det her, men jeg lover at ni ser denne flugen i vattnet, så er det verdt hver enda minutt ni har lagt ned på det her. Så nu får jeg bakke bindtråden her igjen. Tilbake til der vi kom ifrån. Sånn, og sen kan jeg låse øglen her. Passe på krokspitsene, sen inni bryter av bindtråden. Sånn her, og så klipper bort tråden her. Det som
får göra nu? Nu har jag liksom gjort kroppen kan man säga. Men nu har jag börjat med ryck här. Så jag ska ha den här brunfärgen över det här koppar nu. Alltså man får gärna göra så att den får den här längden täcker längden på kroppen. Och sen har man lite över här, men det använder jag på det här sättet. Med en tredjedel på höger sidan och två tredjedelar på vänster sidan. Sen samlar jag det här bundet med tummen och pekfingret. Och sen kan jag styra in det här precis vart jag vill ha det. Det vill jag ha precis där. Ta bindtråden åt det här hållet. Lägga två varv där så det liksom är låst. Och sen kan jag börja linda bakåt. Innan jag avslutar och lägger de sista varven lackar jag igen. Jag brukar göra så här att när jag gör de här flugorna så lackar jag minst fyra gånger här innan jag börjar göra framda halven. Och vill man inte vänta på det, då kan man använda epoxy eller snapplim eller sånt istället. Om man inte vill ha lacket här. Det är lite fler varv. Så nu är det ett litet problem här. Och det är att jag kan inte använda en vanlig whip finish för att göra en knut här. Men det kan man göra på det här sättet då. Gör man en stor ökla. Så här. Ungefär i alla fall. Kör igenom trådrullehållaren. Ja, ungefär fyra eller fem gånger. Och det blir, i princip är det bara ett halvslag man gör. Men jag vet inte om man kan säga det. Man gör det fem gånger på något sätt. Eller fyra gånger. Och så får man bara dra in det. Ta dubbingnålen. Och så avsluta på det här sättet. Och det här håller. Det är bara att börja här. Kör upp tillbaks till där var Magic Hatet är bundet in. Samma princip igen. Gör en stor dubbingökla. Eller trådökla. Så här. Linda bakåt. Kom ihåg att det blir en liten öppning här. Det vill vi inte ha. Ta trådrullehållaren. Kör runt dem två gånger. Låsa. Och fram till kulan här. Och sen är det bara att placera dubbingsnurren i öglan. Nu har jag gjort klar de här nästa tre bunderna jag ska ha på främre halven på flugan. Det som är skillnaden mot det jag gjorde på bakre halven, det är att ta bort den här det längsta bundet. Det ska jag inte ha här på främre halven. Och bunderna här är lite tjockare. Det är lite mer flash i varje bund. Och det är för att bygga lite mer volym på främre halven så man får den här fina taperade fiskimitationsformen. Men ni vet ju hur det fungerar nu, så det är ju lätt. Nu kan man faktiskt se hur mycket jag sitter och drar i öglan här mens jag tar nästa bund. Och det får man inte glömma, annars så ramlar flashen ur. Då får jag bara ta nästa. Sån. Placera in. Sån. Och in i öglan. Sen är vi faktiskt klara med den här biten. Nu är det värsta gjort kan man säga. Nu är det bara att fördela ut det här så bra som möjligt. Utan att något bund ramlar ur det här. Samma princip som förr. Snurra dubbingsnurran. Upp i horisontalt. Släppa. Och sen sitter det där. Och kommer aldrig gå därifrån igen faktiskt. Och sen är det bara att ta ut de här små öglarna. Byter vi till hackeltången. Klipper bort. Samma princip som förr. Ta lite fukt på fingrarna. Dra fiberna bakåt. Vit den bakåt kanske, mer att säga. Här måste man vara lite noga i början. Så man liksom får det till. Det är lite svårare när man har det här magic headet. Det stör lite det här, men det går om man är lite
gjøre litt forsiktig. Og innan jeg tar de neste varvene her, der får jeg lakke litt. Du får komme ihåg å gjøre det 2-3 ganger innan jeg kommer frem til den der svarte skallen her. Inte spara på lacken, det går inte. Sen när vi nästan klara här, ska bara ligga de allra sista varven, eller sista varvet, tror jag det blir. Ja, nu var det inget mer flash kvar här. Och när vi ändå är framme vid svarta gulskallen här. Linda lite varv där också. Och sen klipper vi bort bindtråden. Och innan den ligger på ryggen här också, där får jag lacka lite igen. Så bindtråden suger åt sig lacken. Tar vi den här bruna flashen. Även där tar vi lite större bunden vi gör på bakre halven. Inte mycket större, men lite grann i alla fall. Och då, den här gången istället för att dela det på 1/3 eller 2/3, nu lägger det bara in mitt, ungefär på mitten här. Samla. Styra in det precis där jag vill ha det. Sen låser vi fast det. Och här kan man i och för sig gärna ta vid finishen, men man kan också bara vara lite göra det på det här sättet med 3-4 halvslag. För jag kommer ändå lacka här in 4-5 gånger så flugan klarar av så mycket stug som möjligt. Det enda jag har kvar nu faktiskt, det är att jag ska tapera flashen lite grann. Och det är faktiskt oerhört viktigt att man gör det för att få maximal rörelse i flugan. Som ni också såg tidigare ute vid Gjertsjön var det väldigt mycket rörelse i flugan. Och det får vi till nu. Och även här på ryggen. Så får man kolla lite ibland och se hur det ser ut. Om det börjar få den här snygga taperingen. Ja, det går rätt håll det här. Och som ni såg ute vid vattnet så rör den här så otroligt bra i vattnet. Och det tror jag lockar jättarna till att ta den här flashflugan. Istället för att göra en flashflug och bara binda in stora bunden med flash. Och så förlorar man lite den här rörelsen. Men det att man binder flugan med dubbingöglar gör att flashen fördelar sig bättre. Och det rör sig bättre i vattnet. Så nu är det bara att fara ut och fiska igen.